Kristall! Jag känner mig ganska stabil. Jag känner mig ganska stark i armen. Det var lite klurigt att balansera den där, främst när liksom vinden kommer. Att balansera den där sleven, det är ju rätt så svårt, för att det sticker ju upp i mitten där, så att det blir ju inte så mycket den ligger på. Ledsen Peter, men du är ute. Jag blev ju besviken, för att det var ju fruktansvärt klumpigt av mig. Fan också. Nej, jag hade hoppats att gå vidare, helt klart. Men det blev inte så, och jag kunde tyvärr inte göra någonting åt det. Fan. Hårda män ska åt helvete, det är ju tydligt det. Och det som sker, det sker. Mattias, han sneglar ju på Jannica hela tiden och pratade mycket, så då begriper man ju att han är stressad. Det börjar verka armen. Jag tänker inte visa att det här är tungt eller jobbigt, och jag hör ju på honom att han tycker det. Han pratar och han försöker skoja, och det är ofta ett sätt för att man inte pallar mer liksom. Du ligger still, din jävla klubba. Far inte i blåst. Ja, jag känner mig stabil, förutom att den jävla vind gör att den vibrerar som en baskad kubba.